Förbjud rasism. Så kan man sammanfatta ett utspel som gjordes på statsminister Stefan Löfvens Facebook-sida i veckan. Och det är väl bra, för rasism är ju dåligt. Eller exakt hur tänkte man egentligen åstadkomma detta? Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Redan förra året tillsattes en kommission för att utreda möjligheterna att förbjuda rasistiska organisationer i Sverige. Men hur vill man åstadkomma detta? Vad är egentligen rasism? Och vad riskerar konsekvenserna av ett förbud mot ett svårfångat fenomen egentligen att bli? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Det är endast tack vare bidragen från er som tittar som gör att jag kan fortsätta producera aktuella videokrönikor av denna typ varenda vecka. Ett stort tack till de av er som använder något av betalningssätten här ute till vänster för att stötta mitt arbete. Är du ny här på kanalen så kan du prenumerera här nedanför, klicka även i den där eländiga klockikonen och se till att prenumerera på mitt nyhetsbrev om du vill vara säker på att inte missa när jag släpper nya filmer, vilket jag gör med självutplånande pliktkänsla varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om främlingsfientlighet, föreningsliv och förbud. Häng med! Man bör inte förbjuda det man saknar kraft att förhindra, lär Napoleon Bonaparte ha sagt när han vid sin höjdpunkt som härskare plötsligt styrde över 70 miljoner människor i ett bångstyrigt nytt militärimperium. Citatets andemening är att uppblåsta beslut underminerar förtroendet för makten med destabiliserande konsekvenser. See, we like you, but we don't trust you. En klok ledare ser istället till att rätta mun efter matsäck och stärker sitt folkliga mandat genom pragmatism snarare än genom att ägna sig åt lättgenomskådad symbolpolitik. När statsminister Stefan Löfven i veckan åter dryftade förutsättningarna för att förbjuda rasism är detta ett exempel på just den tandlösa symbolpolitik som Bonaparte varnade för. Men än värre riskerar denna typ av populism att tillfoga hela det svenska demokratiska systemet stor skada. Men rasism är ju dåligt och att förbjuda det som är dåligt måste ju vara bra, eller är du rasist? Va? Låt mig omedelbart stävja denna typ av outhärdligt banala polarisering genom att en gång för alla fastslå att rasism utgör den lägsta och uslaste formen av kollektivism, där människor inte bedöms för sina gärningar och för sina individuella prestationer utan utifrån godtyckliga omdömen om den grupp som de anses tillhöra. Att förfäkta rasistiska ideal är, som all kollektivism, både etiskt, socialt och ekonomiskt destruktivt och bör bekämpas av alla som är intresserade av civilisation, förfining och utveckling. Låt oss med dessa självklarheter avhandlade som en form av moraliskt nödvändig disclaimer i all modern svensk kommunikation nu äntligen gå vidare med den egentliga kritik som bör riktas mot Löfvens utspel. Att förbjuda det man ogillar är inte bara svårare än vad det låter. Det kan även vara demokratiskt farligt. Låt oss börja med att bena upp den text som Löfvens stab publicerade på hans Facebook-sida. Man säger sig vilja trycka tillbaka rasistiska strukturer och idéer som kommer att ta lång tid att utradera, vilket kommer att kräva ett systematiskt och djupgående arbete. Regeringen har med denna målsättning tillsatt en utredning som ska undersöka om det bör införas ett förbud och ett särskilt straffansvar för de som deltar i en rasistisk organisation, samt hur ett förbud mot rasistiska organisationer i så fall kan se ut. Gränsdragningsproblematiken är
uppenbar. För definitionen av rasism är en av de mest expansiva och plastiska begrepp det svenska språket har just nu. Who cares what it is? It's growing! Så vad är egentligen de rasistiska strukturer och idéer som genom systematiskt och djupgående arbete ska utraderas? Enligt Encyclopedia Britannica är rasism ett system av föreställningar där människor delas upp i raser vilka sedan tillskrivs olika egenskaper och beteenden. En vidare definition av rasismbegreppet omfattar även fördomar, diskriminering och aggression riktat mot grupper och individer baserat på föreställningen om rasskillnader. I Sverige har dock definitionen av begreppet rasism vidgats under många år, till den grad att det kan användas mot nästan alla människor man inte håller med, från bristande miljöengagemang, icke-veganism och retailhandel till militanta kamporganisationer. Så frågan blir, för att parafrasera SVT:s Anna Hedenmo, hur mycket rasism tål regeringen? Och bör man göra någon skillnad på olika sorters rasism och organisationer innan dessa, med Löfvens ord, utraderas genom systematiskt och djupgående arbete? Vikten av ett gediget definitions- och gränsdragningsarbete innan eventuella statssanktionerande systematiska utraderanden kan inte överskattas. Hur blir det exempelvis med utraderandet om bara en del av en organisation engagerat sig rasistiskt? Kommer till exempel Socialdemokratiska ungdomsförbundet SSU att drabbas av det nya systematiska och djupgående utraderingsarbetet på grund av att ledande företrädare återkommande uttrycker antisemitiska åsikter? Hur gör man med folkrörelser som Black Lives Matter, där många arbetar för att upprätta rassegregerade säkra rum på universitet och lärosäten? Hur ska man förhålla sig till studieförbund och föreningar som Ibn Rushd, vilka återkommande kopplas till antisemitiska rörelser? Hur hanterar utraderingskommittén myndigheten Sida när det uppdagas att man stöttat organisationer med antisemitiska styrelseledamöter? Är Centerpartiet i utraderingsskottgluggen när dess partiledare uttrycker generaliserande värdeomdömen baserat på hudfärg? Var Tobias Billström rasist 2013? Volymen måste sänkas för såväl den höga asylinvandringen som anhöriginvandringen. Varför vill du minska invandringen till Sverige? Som tidningen Aftonbladet då påstod, eller gäller dagens definition där Socialdemokraterna och Billström är överens? Eller är det organiserade våldet man egentligen vill åt? Bör Antifa i så fall utraderas? Eller är det bara vissa sorters våld som man vill åt? Sen sa jag att jag vill också göra om den extrema vänstern, vad de håller på med inom våld och sånt här. Och då fick jag reaktioner. Men varför det? Nej, men de gör väl någonting bra. Ja, men titta på programmet då så kan du se, de är fan halvt ihjäl människor. För att citera första Mosebok, vers 18-24, där Abraham ifrågasätter Guds ambition att genom systematiskt och djupgående arbete utradera de syndiga städerna Sodom och Gomorra. Kan hända finnas 50 rättfärdiga i staden, vill du då förgöra den och icke skona orten för de 50 rättfärdiga skull som finnas där? Hint, det ville han, men till sist så utraderade han dem ändå och förvandlade en person till salt av bara farten. Jag raljerar. Det är avsiktligt, för det är i princip omöjligt att förbjuda åsikter, oavsett om det gäller sexualmoral, förhållande till droger eller hela ismer, så finner dessa vid förbud bara nya och ofta mer destruktiva vägar. Det är faktiskt obegripligt att regeringen upprepade gånger kan uttrycka denna typ av luddiga förbudsambitioner utan att en samlad journalistkår avkräver statsministern tydliga redogörelser för exakt vad man menar med rasistiska organisationer och vad det systematiska djupgående arbetet för att utplåna dem egentligen betyder. Och faktum kvarstår. Sverige har redan verktyg för att bekämpa rasism. Lagen om hets mot folkgrupp.
Sverige fick sin första lag rörande så kallad hets mot folkgrupp 1948, vilken inledningsvis huvudsakligen var ett redskap för att komma åt en enda person, den antisemitiske agitatorn Einar Åberg, som i stor skala distribuerade antisemitiska flygblad och broschyrer i Sverige efter krigsslutet. Enligt kapitel 16 paragraf 8 i brottsbalken är hets mot folkgrupp idag att uppsåtligen, i uttalande eller i annat meddelande som sprids, hota eller uttrycka missaktning för folkgrupp eller annan sådan grupp av personer med anspelning på ras, hudfärg, nationellt ursprung, etniskt ursprung, trosbekännelse, sexuell läggning eller könsöverskridande identitet eller uttryck. I korthet betyder detta att man redan nu kan fälla människor som bland annat uttrycker rasism. Varför vill man då ändå ha fler lagar för just detta ändamål? Anledningen är att just definitionerna och gränsdragningarna är så svåra att hetslagen är svår att tillämpa. Även om hetslagen har ett gott syfte måste dess tillämpning alltid vägas mot yttrandefrihet och till exempel satirrätt, och ingen är exakt överens om var dessa gränser går. Exempelvis så var de flesta överens om att försvara den franska satirtidningen Charlie Hebdos rätt att publicera karikatyrer av profeten Mohammed efter att tidningen 2015 hade utsatts för ett fruktansvärt islamistiskt terrorattentat där 12 människor mördades. Samtidigt var reaktionerna mer blandade rörande konstnären Lars Vilks och danska Jyllandspostens Mohammed-avbildningar 2005 respektive 2007, då somliga uppfattade dessa som onödigt provocerande. Vilks teckningar prövades mot hetslagen under förevändningen att de uttryckte missaktning mot islam, men justitiekanslern fastslog ytterst att bilderna inte gick utanför yttrandefrihetens gränser, och tolkningarna av hetslagstiftningen trasslar löpande in sig i allt fler och allt mer granulära definitioner. Exempelvis ansågs länge svenskar inte kunna rasdiskrimineras alls, tills man 2015 ändrade uppfattning i frågan, fast med reservationen att svenskar i egenskap av majoritetsgrupp måste tåla mer hets än minoritetsgrupper. Alla djur är jämlika, men några är mer jämlika än andra. Sexuella läggningar omfattas också av hetslagen, men inte sexuella intressen, variationer, inriktningar och beteenden. Vilket i korthet innebär att du kan fällas för att kalla någon för bögjävel, men inte för att kalla någon bondage-slampa. Även religioner omfattas av hetslagstiftningen, men inte scientologi, vars cirka 500 svenska anhängare efter prövning inte ansågs möta kriterierna för att tillhöra en religion. Detta kan tyckas rimligt, men samtidigt erkänner länder med motsvarande lagstiftning exempelvis den spagettidyrkande religionen Pastafari till den grad att dess anhängare tillåts bära durkslag på huvudet vid passfotografering. Frågan på allas läppar är nu hur Sverige kommer att förhålla sig till voodoo, som är på stark frammarsch i Sverige. Organisationen använder sig enligt polisen bland annat av juju, en nigeriansk variant av voodoo. De förmår migranter som kommit till Sydeuropa att agera knarkkurirer och hamna i både prostitution och narkotikahandel genom att hota att utplåna deras själ med hjälp av hårstrån och nagelbitar från offren. Är det hets att hävda att deras trollkonster är larvig vidskepelse, eller är det till och med så att det är en rasistisk organisation som systematiskt måste utraderas? För att parafrasera Facebook. It's complicated. Och det går inte att komma runt dessa komplexiteter, oavsett hur många nya lagar politikerna än ropar på. Om staten skaffar sig befogenheter att systematiskt och djupgående utplåna rasistiska organisationer blir en fråga helt central. Vem bestämmer vad som är en rasistisk organisation? Det är lätt att populistiskt vifta bort den här frågan med samma argument som domaren Potter Stewart 1964 använde för att klassificera pornografi. I know it when I see it.
Målsättningen må vara hur behjärtansvärd som helst och förklaras med att det är bara samhällsfarliga, aggressiva och hatiska grupperingar som ska utraderas, men det är inget argument att hävda gott uppsåt i stiftandet av en så farlig ny typ av lag. För om statsmakten en gång får möjlighet att systematiskt och djupgående utradera organisationer tillfaller denna makt även alla kommande regeringar, också de regeringar som tycker den exakta motsatsen till vad du själv tycker. Man gör därför klokt i att alltid ställa sig frågan: vad skulle min värste fiende göra med de befogenheter vi nu beslutar om? För som historien tydligt visar är begreppet rasism exceptionellt rörligt, och allt som behövs är att en framtida auktoritär regering vidgar definitionen av rasism för att få mandat att systematiskt och djupgående kunna utplåna organisationer man själv ogillar. Just enough time to obliterate all those little potential usurpers. Det framstår i sammanhanget klokt att lyssna på Napoleon Bonapartes råd och att börja med att tillämpa de lagar som redan finns och att visa att de betyder något, istället för att bara ropa på allt fler och allt komplexare lagar i fåfänga försök att framstå som handlingskraftig. För man bör inte förbjuda det man saknar kraft att förhindra. Because you can get hurt if you're not strong enough, okay? All right, back up. Get away. Shit! Ett demokratiskt hederligare och betydligt enklare sätt att ta sig an problemen med oönskade organisationer vore att istället helt enkelt avveckla alla former av föreningsstöd och bidrag till trossamfund. Med en sån manöver skulle staten spara betydande skattemedel, och man riskerar inte heller att stötta organisationer som otillbörligen missbrukar sina pengar. Detta minskar även politikens möjligheter att köpa röster genom att stötta väljarstrategiskt betydelsefulla rörelser med bidrag. Gör det istället skattefritt och avdragsgillt för företag och privatpersoner att själva stötta de organisationer man vill, så kommer floran av organisationer av sig självt att reflektera demokratins tillstånd. I ett samhälle där medborgarna själva i demokratisk ordning finansierar de organisationer man vill ha blir också behovet av statlig systematisk djupgående utradering mycket tveksamt. Vill folk ha en stark pastakyrka? Då betalar de säkerligen för den själva. If someone believes something that you don't, it's always crazy. Tycker du att statsmakten bör vara återhållsam med att på oklara grunder efterfråga mandat att systematiskt och djupgående utplåna saker? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min frihetliga YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av statlig godtycklighet? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Som vanligt, let's keep it clean in there. Inga personpåhopp, var artiga mot varandra och håll samtalet respektfullt och idédrivet. Tack för att ni respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och jag tror att staten gör mer för att värna den fredliga demokratin om den tar ett stort steg tillbaka och låter folk reda sig själva, snarare än genom att skaffa sig ambitioner att systematiskt och djupgående utradera saker. Tack för mig, och tack för att ni har lyssnat.